Och så helt plötsligt kommer man på att vi behöver en konferencier eller moderator till vår tillställning. Och vem ska vi höra av oss till? Då är jag här, Ingrid heter jag, gjort konferencier och moderatorjobb i snart 40 år. 40 år sätter sina spår, främst i erfarenhet. Och jag älskar det varje gång. Det är lika spännande alltid. Jag känner mig trygg och de som ska vara på scenen, vilket de flesta människor tycker är så jobbigt, de är också trygga med mig och då gör vi ett bra jobb tillsammans. Jag jobbar i hela Sverige. Jag pratar skånska. Jag är flyttbar. Jag kan jobba runt om i hela världen där man behöver mig. Så att välkommen att höra av er till Ingrid Olsson eller till Sveriges talare där jag också finns. Hej då från Ingrid.